Jag undrar, hur kommer det sig att du blandar in tzatziki sen i typ i Rasmus plus Malin med croissant och den där? För att, ni kan inte tro det här faktiskt, men tzatziki var liksom, inte som, i Sverige var han lite Harry Potterig, om man så säger. Så att det var så här, men helt galet, det var verkligen så att tzatziki-feber. Så då fick jag så här, när jag äntligen så här, avslutade, så var det så, här, så mycket sorg över det, att man aldrig skulle få träffa tzatziki. Då lovade jag att han skulle dyka upp ibland i någon annan bok. Och det var så tanken var. Nu till exempel i nästa semla, i en semlanbok som jag skriver, jag har just lämnat manuset, då dyker han upp igen. Då blir pappan med de stora skorna faktiskt ihop med morsan. Och så har jag gjort det även med Amalin och Rasmus, även Salmiak. För att de flesta av mina karaktärer har jag ju placerat på Kungsholmen. Och alltså, det är ju som Uppsala, det är ju inte så helt otroligt att man träffar på så här, människor. Om det är samma skolor och det är så här gäng. Och så tycker jag att det är ganska roligt då. Alltså skapar jag som en liten värld. Därför.